Jag heter Max Lundqvist. Och jag heter Carl Nordblom. Vi kommer att prata om armborst på live med fokus på tillverkning och funktion. Och lite tankar runt omkring. Vi kommer inte göra någon djupdykning kring historia med exakt de här typerna har använts då och där till det här. Vi kommer ta upp några sådana exempel, men vi kommer fokusera på hur armborstet fungerar och hur man tillverkar det. Det är en kort föreläsning. Det här kan man ha en stor, lång akademisk kurs om man vill det. Vi gör en crash course. Vi går snabbt igenom grunderna så att man har sett några principer som man kan tänka på. Och så när ni tittar på armborst så förstår ni varför de är byggda så som de är. Och ni har ett hum om hur det går till att göra ett armborst. Vi är ju ganska nördiga så vi har inte tagit de enklaste vägarna när vi tillverkar armborst. Utan det är kanske lite svårare varianter ibland. Så ifall ni har så här, hur kan vi göra det där fast på ett enklare sätt som vi faktiskt har tillgång till verktyg och sånt. Så fråga, så kanske vi har ett svar. Men ibland har vi inget svar. För vi har svarvat direkt i horn när vi gör nöt och sånt där. Men vi har tagit upp enkla varianter också. Vi försöker. Men det kan vara så att den här detaljen är oväntat trixig att få till för en lekman. Eller hantverksnob. Och då frågar ni, så kan vi säkert komma med bra förslag. Ja. Och vi är inte alltid överens om allt. Så jag tycker att vissa saker är bra och jag tycker att de är skit. Men, så, vad vi kommer att gå igenom. Vi kommer att gå igenom armborstet delar och funktion. Vi har stocken som är pinnen. Vi har låset som håller strängen i läge. Vi har bågen som är den som lagrar energi. Vi har bågens infästning. Det är det som ser till att bågen stannar kvar vid stocken när man skjuter. Och vi har strängen som är det som överför energin från bågen till skäktan. Som då är ammunitionen, nästa punkt. Sen har vi pilhållare eller en fjäder som sitter där. Inte på det där armborstet, men... Ja. Och sen tänker vi titta på lite hjälpmedel som man har runt omkring armborstet för att det ska vara enklare att använda. Stocken, det är i grunden en träpinne. Den kan vara oerhört enkel, men... I praktiken är det som ger karaktär åt armborstet, rent estetiskt och funktionellt. Det är dess karaktär och själ, utöver att det håller delarna på plats. Så stocken, om det är någonting man ska lägga tid på för att få fram ett schysst uttryck, rent estetiskt, så är det framförallt stocken som är grejen. Lite grann på bågen kan man tänka, men det är stocken som är det som är viktigast. Historiskt sett så finns det oerhört arbetade stockar på dyra armborst. Det finns enkla armborst också. Men man ser att det är framförallt i stocken som det har lagts ner arbete. Med fina träslag, välformade, alltså snyggt formade kurvaturer, inläggningar, horn och andra träslag och... Så det är framförallt stocken som är det som man har lagt krutet på rent visuellt. Och för oss som bygger armborst idag, då kanske det är lite magstarkt att tänka sig att jag ska göra en helt horninklädd stock med intarsia och olika metalldelar inlagda och sådär. Det går att göra. Det tar mycket tid. Det är lättare än man tror när man väl försöker. Men annars är det i grunden formen på stocken som man kan jobba med. Och det tar väldigt lite extra tid att göra en snyggt formad enkel stock jämfört med en fult tillyxad stock. Och då tänkte jag ge några snabba tips om hur man formar den. Grunden är, håll det enkelt. Och tänk på vad delens funktion är i formen. Precis. Så klassisk form på bågen, eller på stocken, det är att här framme så finns det en infästning av bågen
Så den är lite infälld i stocken. Det kan man inte göra så mycket med rent visuellt. Sen brukar det vara ett litet parti här som är associerat till själva infästningen. Kan man inte heller göra jättemycket med. Man kan börja forma här. Men sen brukar det vara någon form av urtag så att man liksom minskar vikten på stocken. Man gör något liv i kurvaturen i partiet mellan den här infästningsdelen och här där låset kommer. Vid låset brukar man göra det lite tjockare så här. Sen efter låset så brukar det mest bara vara avsmalnande. Också för att spara vikt och för att ge en smäckerform. Senare armborst, när man kommer mot sent 1600-tal och 1700-tal, då börjar de få gevärskolv ordentligt. Men det kommer ganska sent, så det finns sådana också. Men annars, ganska enkla kurvaturer så här. Och sen kan man bara runda av hörnen lite grann för att snygga till det. Sen kan man jobba med att i tvärsnitt, vi har en slitbana längst upp som vi kommer att prata om. Men att man gör så att det är liksom lite snyggt rundat i tvärsnittet här. Och här det låset är, då kommer det vara bredare längst upp, men lite rundade hörn och snyggt rundat under. Så att det liksom känns bearbetat. Och, men det är bekvämt att hålla i och det syns på det att det är bekvämt att hålla i också. Så att jobba gärna med att forma det så att det blir snyggt och bekvämt och liksom ser genomarbetat ut, även om ni inte djupdyker med att göra inläggningar och annat sådär fancy stuff som man har gjort rent historiskt sett. Får jag ta? Ja. Lite för enkelt bara. Här ska den vara tjock, för här monterar man grejer. Här är den tjock, för där är det mekanik i. Här behövs inget och där är lite fäste eller att hålla i. Och gevärskolvarna som går ut tjockare och liksom flörtar med moderna vapen är knappt förekommande så gammal tillbaka. Så de blir aldrig, i princip aldrig tjockare när de går bak igen, utan de blir smalare. Trästock. Vi har använt alm och ask. Till exempel. Ask är de här, ek där, lite olika. Har man tillgång till snygga träslag så använd det, för det är ett häftigt sätt att göra någonting snyggare än att bara använda furu eller gran eller så. Och använder man vissa träslag som har väldigt mycket kvistar och sånt, så kan det vara väldigt svårt, beroende på vilka verktyg man har också, att försöka forma ut någonting. Så kvistfritt och rakt i fibrerna underlättar enormt. Vi har haft tillgång till bandsåg, vilket underlättar väldigt mycket. Och då ser man först till att göra profilen så att man inte ändrar ovanifrån sätt. Alltså, börja med den profilen. För då har man raka parallella kanter att dra en andöverfräs för att få ut spåret på. Hänger du med på det? Det går att göra med sköld på sånt, men det blir krångligt och kan bli snett. Och då finns det ett alternativ som Max har tagit upp. Och det är att det finns inte ens någon skåra. Utan man lägger en liten kloss eller en liten upphöjning längst fram med bara ett litet spår i. Den i kombination med nöt och möjligen en fjäder med liten skåra i, så behöver man inte mer. Pilen behöver bara ligga i rätt i sidled, precis längst fram. Ni får komma fram och titta sen på dem här, såklart. Har man inte bandsåg så kan man istället ta och såga. Man har en planka som man ska jobba ur. Man har sin armborstform. Då tar man och sågar in jämna snitt hela vägen in här. Och sen så yxar man grovt. Och sen kan man tälja och senare använda en spånhyvel, sån som jag kastar i marken. För om man hugger direkt på det här, då kan det spricka rakt in där. Eller ännu snedare om det är dåliga fibrer i det. Men om man gör så här så blir det väldigt riskbegränsat till alla. Det här är bra med all friformshantering med yxning i större trägrejer. Så såga in, lämna lite till profilen och sen yxa bort det. Det är alternativ om man inte har bandsåg till exempel. Så. Ja. Nästa bara. Ja.
Och om man då vill runda av kanten senare så markerar man lika långt från ena sidans kant som på andra sidans kant. Och sen så gör man en jämn avkapning av det. Så får man en jämn, fin profilering att jobba vidare med. Vi märkte att vi hade för mycket att snacka om, tror jag. Så att 45 minuter kanske var lite för lite. Spånhyvel, en sån som jag tappade i marken. Ja, när man har format sin stock, först grovformat den och sen hyvlat ner det värsta, så är det dags att göra i ordning låset. Man kan lämna finputsning med sandpapper eller liknande till det sista man gör på armborstet, för att annars är risk att man skadar ytan när man håller på med andra delar, som när man sätter fast den och hugger ur för lås och så vidare. Så att det gör man allra sist. Men låset i alla fall. Målsättningen med låset, det är att först och främst hålla strängen i säkert läge när man har dragit den. Man vill inte att den skjuter när man inte vill att den ska skjuta, utan den ska hålla den stadigt och säkert. Sen ska det vara lätt att trycka av den. Så att, och det här blir ett problem särskilt när man har riktigt starka bågar, vilket vi då inte kommer ha. Men det ska ändå vara lätt att trycka av. Är det trögt och svårt att trycka av, då förlorar man siktesmöjligheterna. För då står man och tar i istället för att sikta. Sen är det också viktigt att den träffar skäktan på rätt sätt längst bak. För att har man inte lyckats riktigt, då är det risk att den hoppar över skäktan eller att skäktan liksom inte ligger i rätt läge. Och då flyger den inte, då går inte skäktan iväg, utan då blir det torrsläpp, vilket gör att man inte har lyckats med skottet och dessutom riskerar att förstöra strängen eller bågen. Vi kommer att gå igenom två varianter av lås. Det ena är oerhört enkelt. Det är bara en hake i själva stocken. Och det andra, det är ett så kallat nöt. Haken. Överst här ser vi ett exempel på ett hakarmborst. Det är ett barnarmborst, en leksak från typ, jag minns inte exakt när det är, men det är ganska tidigt. Och det har det man behöver. Det har en hake. Det har en avtryckare som sitter fast här fram. Och har en pinne som går upp till haken. Som gör att när man trycker på avtryckaren, då puttar den av strängen från haken. Och så går skottet iväg. Det är liksom grunden. Här nere så är det en bild på en stock som vi kan titta på sen. Där haken är lite form. Här, nu ska vi tänka att bågen är åt det här hållet. Så haken är lite rundad så här. Så att anläggningsytan är där strängen faktiskt vilar emot. Den ligger nära pinnen som kommer haka av strängen. Och så är det ett borrat hål bara. Så där kommer det sitta igenom en trä eller en metallstav. Som bara är till för att putta upp den. Och beroende på var man sätter fästpunkten för den här avtryckaren. Sätter man den nära, då kommer man ha en lång hävstång. Vilket gör att man blir väldigt stark. Och alltså kan göra ett jämnt och fint avtryck. Utan att det blir jobbigt. Sätter man den långt fram, då blir man svagare. Men det är fortfarande med live, med bofferstyrka på bågarna så är det inga större problem. Det här är alltså väldigt enkelt att göra. Det som kan bli ett problem är att strängen kan vilja hoppa över skäktan eller hoppa under skäktan. Den kan hamna under skäktan. Så att sätta någon form av stopp så att skäktan inte kan glida ut över haken, det är lämpligt. Jag kommer sätta ett litet metallstift bara nerborrat där som ligger precis i höjd med slitbanan så att när man skjuter bak pilen eller skäktan så tar det stopp så att den inte kan liksom hamna för långt bak. För då riskerar man att strängen liksom bara lyfter på skäktan och så går skottet av under. Men man kan göra det på olika sätt. Man kan till exempel låta bli att fräsa ända bak till haken eller göra andra sådana enkla lösningar. Så det är bra att tänka på. Nötet, det är den andra varianten. Det bygger på en sån här, formen är så. Den är traditionellt gjord ofta i rosenkrans av älghorn eller liknande. Svarvad, utfilad och formad. I den här, sett från sidan så är det alltså en hake här som är den som håller fast strängen.
Den ligger, den haken sticker upp här alltså. Den ligger precis i höjd med slitbanan och är låst i det läget av en avtryckare som har en motsvarande hake i nederkant till en avtryckare som är infälld i mitten av stocken då. När man trycker avtryckaren uppåt, då vinklas den här ner och släpper fri nöten. Vilket gör att den går från helt låst till att den bara roterar framåt och släpper skottet. Nötet har också fördelen att den håller skäktan i rätt position i sidled. Genom att man har filat ur ett spår framåt. Och det gör att skäktan ligger redan i kontakt med strängen i rätt läge. Så att man får ett perfekt rent släpp. Det är en väldigt bra lösning som dock kräver lite mer hantverksskicklighet och det tar mer tid. Antingen kan man göra ett svarvat hornnöt, vilket är fantastiskt. Det är jättebra. Då bör man sätta i ett förstärkningsstift. Man borrar ett hål och sätter i en metallstav och limmar fast. Som man har filat till formen för haken där. Så att det blir en hållbar, slitstark anläggning mot avtryckaren. Så att man inte nöter sönder den snabbt. Annars kan man göra helmetallnöt. Och då är det väl enklast att gå till en metallfirma som kan svarva till en puck åt en. Som man sedan kan fila ut de detaljer man vill ha i. Man kan sedan fästa in den här på olika sätt i bågen eller i stocken. Antingen borrar man ett hål igenom stocken. Och så bara hugger man ur en form som är lite grovt tillyxad ungefär. Så att, i alla fall så att nötet får plats. Och sen har man ett metallstift som går rakt igenom som blir leden som den roterar runt. Det är förhållandevis enkelt att göra. Historiskt sett så har det däremot varit vanligare att göra själva formen här. I precis rätt form så att man inte behöver en led i mitten. Utan hela den här ytan blir leden som den roterar runt. Monterat kan det se ut så här. Det här är ett sånt fall där man har en nöt som har leden runt hela slitbanan i framkanten av nöten. Och då har man bara ett snöre som ser till att nöten inte kan hoppa ur när man avlossar. För det kan hända annars. Om vi delar upp den här så ser vi en träkloss här, det är en isats som är infälld i stocken. Det gör alltså att man kan ta i stocken bara hugga ur ett fyrkantigt hål där man kan stoppa ner en träkloss som ersätter det urhuggna materialet. Och den har då rätt dimension här och rätt form precis för att passa nöten. I och med att nöten är svarvad så räcker det att ha ett cylindriskt hål. Så när man tillverkar den så är det enklast att ta en kloss som är ganska stor så här. Den är för stor för det färdiga materialet. Men då kan man borra ett hål med rätt dimension. Och sedan bara kapa bort det som är för mycket. Om man försöker borra nära kanten så där utan att ha material utanför. Som helt omsluter hålet. Då är risken stor att det hugger och att man bara spräcker sönder biten. Så det är bättre att ha en för stor bit och borra i mitten av den. Och sedan såga bort. Än att försöka sig på att borra i en kant. Sedan har vi de andra delarna. Här ser vi då nöten. Sen har vi avtryckaren. Den är smidd av lämplig metallbit. Antingen gör man den grov nog så att man kan få ett hål i mitten av den till själva leden för avtryckaren. Eller så tar man en lite mindre metallbit och så öppnar man upp. Klyver man metallen och så formar man ett runt hål genom att öppna upp den. Lite vanskligare, men det funkar också. I bakkanten har jag en spiralfjäder som sitter i ett hål i stocken i bakkant. Så att där den här går ut genom stocken, där har jag också borrat ett hål snett uppåt. Och sen sitter ett litet metallstift instucket i metallen här, bara så att fjädern inte ska kunna glida av. Poängen med den fjädern är att hela tiden vilja trycka avtryckaren till det läge där den låser nöten. Det gör att man håller sig från vådaskott lättare och det blir en mycket skönare känsla i avtrycket. Man får en jämn och skön känsla när man skjuter, vilket gör att det är lättare att sikta.
Båge. Vi har fått tag på glasfiberlattor. Det är sånt man lägger in i segel för att staga upp dem. De har den här utgångsdimensionen som är i mitten. Så det är 30 gånger 5 mm. Och vi har köpt dem på en seglarbutik här nere i hamnen. Och det kostar ungefär 130 spänn metern. Någonting sånt. Och det här är 70 cm kanske. Och då har vi sågat ner dem med en kapskiva och en vinkelslip. Slipat ner. Särskilt när man gör väldigt många så kan det vara fördelaktigt. Mycket skydd. Inte trevligt med glasfiber. Men om man bara ska göra en och inte ha kapskiva eller så, så går det att offra en kniv och verkligen tälja det här. Men det förstör kniven helt. Men det går. Sen slipar man av den lite. Man kan med fördel tejpa så att man slipper stickor av det här, för det är ganska hemskt att ha i fingrarna. Sen har vi slipat ner hörnen för att kunna montera nockarna på. En sak med bågen. Om ni kollar på den här historiska bågen. Det här är en stålbåge, men det är nästan lite saksamma. Den är vinklad uppåt, vilket gör att när den ligger här så kommer den inte vilja dras ner hit, utan den vill ligga över strängen, eller över strängytan, vad heter slitbanan. Det? Slitbanan. Så den är riktad uppåt. Och det här är en halvvägs till den. Den är rak i ovankant och bara tillerad uppåt. Och om man inte tillerar den sån här så kommer det bli en knäckanvisning på mitten när man vill bryta den här över stocken. Så det är väldigt fördelaktigt att tillera ner den här så att man får en jämn böj över hela. Sen har vi sågat ut tränockar på ändarna som passar på det här för att få en liten böj på det också. Ja, ni kan se det på armborsten sen. Och sen limmat fast det här med ett bättre lim än bara trälim, gärna epoxy eller polyuretan, och lindat det med stark tråd. Efter det så har vi lagt till här med surrning och grejer. Så har vi lagt till en läderbit på, bara för att bygga upp lite yta på det, eller lite tjocklek så att det blir lite roligare än bara platt. Man kan lägga flera lager tyg eller någonting sånt. Sen har vi klätt in den i skinn och slipat till nockar på den så att det går att lägga sträng på. Och där kan man ju tillägga att det lädret som vi har lagt på, det är bara pynt. Det försämrar bågen egentligen, för det är bra om bågen är så lätt som möjligt. Men det ser ut som en tunn liten glasfiberbåge om man inte gör det. Så vi tyckte att det är snyggare att ha en båge som ser tjockare och kraftigare ut än vad den är. En snabb historisk tillbakablick. Det började med träbågar. Efter det så började man experimentera med laminatbågar eller vad säger man, kombinationsbågar. Ja. Där man sätter ihop horn, trä, lindar in i läder eller råhud eller så. Efter det kommer stålbågar som man härdar upp, och de kan komma upp till 2 cm tjocka stålbågar i mitten. Och då är det en dragtyngd på ungefär 0,5 ton för att spänna en sån bit. Men då krävs det en stor vev till det. Det kommer vi till. Det kommer vi till. Vi har inte gjort några enklare varianter av bågar. Men jag tror att det sitter någon där bak i vit tröja som har andra varianter på bågar. Som man, ifall man vill göra en enklare variant och inte få tag på sådana här. En annan enkel typ av båge, det är en båge som är uppbyggd av lameller. Det är alltså platta, jämnbreda, fjädrande saker. Det här är en kinesisk repeter, ett repeterarmborst som bygger på bambulameller som alltså är jämntjocka och jämnbreda, men de blir fler och fler ju närmare mitten man kommer, så att man får ändå den här effekten av att bågen blir starkare och starkare ju närmare mitten man kommer, vilket gör att man något sånär får den här önskade cirkelbågeformen när man spänner bågen. Så det är ett sätt att göra. Jag har gjort ett mini armborst med små stålfjädrar som man hittar på gatan när bilen som sopar upp grus har åkt förbi. Och med den kan man skjuta tomteblås. Väldigt fint vid nyår. Så där. Den skjuter väl 60-70 meter eller så. Bågens infästning. Mm.
Det här är en av mina favoritdelar på armborst. Att linda fast strängen på det här sättet. Det ska gärna vara gjort i råhud, eller i alla fall vara någon sorts flätning över det här i råhud. Men vi har inte kommit dit än. Vi kommer säkert göra någon sån snart. Men det är en sån enorm fördel att kunna montera ihop bågen när man åker iväg och ska på ett live långt bort och inte vill visa sitt armborst på tåget. Så jag har en kombination där jag har slagit i två kilar under. Och sen så har jag gjort den här surrningen på. Det var skitknepigt och nästan värt det. Eller jo, det var värt det. Men då fick jag den snygga surrningen i kombination med att kunna vika ihop den. Men det, man får knepa och knåpa och hålla på med det. Det finns andra varianter, bara att dra en spännrem runt eller skärpgrej och sånt. Och det har vi inte provat någon än. Det här är ungefär det vi har minst klar lösning på. I princip. Där experimenterar vi fortfarande. Men det man kan säga det är att infästningen ska vara lutad så att bågen siktar upp mot slutbanan i det grundläggande läget. För att vi vill inte ha jättestor kraft neråt med strängen mot slitbanan. För det sliter på strängen och vi förlorar effekt på det med friktionen. Det finns andra sätt att sätta fast. Det finns gott om exempel med metallbeslag där en stigbygel ligger framför bågen som är instucken här. I det här fallet där. Och där det är metallkilar som är speciellt formade så att den liksom håller ihop hela paketet med bågen eller med stocken. Så det kan man ju pyssla med om man är väldigt hemma på metallslöjd. Sådär. Här ser vi också surrningen från lite olika håll. Längst fram har vi en träkloss som är formad sådär, som ligger framför bågen. Som alltså hjälper till att samla ihop surrningen på rätt plats. Så att den inte breder ut sig över bågen på ett sätt som skulle försvaga konstruktionen. Och ta bort lite brottanvisning när den rundar till. Precis. För att det vi gör är ju att vi bygger upp ett tryck mot bågen här. Så skulle vi bara slita jättehårt här, då har vi en extra bryt i bågen. Men genom att ha en träkloss framför, då sprider vi ut det som ett tryck jämnt över hela bågfronten här. Och sen är det lindat många varv med rep. Och sen är det liksom ihopdraget för att ytterligare spänna åt det här paketet. Och samtidigt klä in det och göra det snyggt. Och det kan man liksom avsluta med råhudsflätningar och grejer. Så man börjar i princip med att linda det där. Sen lindar man ihop det för att ytterligare surra och dra ihop paketet. När man bygger armborst för live så är det lätt att tänka att ja, men det brukar vara 25 punds gräns på live. Jättebra, jag bygger 25 punds armborst. Och så har man byggt ett armborst som skjuter ja, knappt ens 5 meter. Eller i alla fall, det skjuter väldigt dåligt. Och då har man gjort det här fallet. Vi har alltså en graf med kraften uppåt och draglängd åt sidan. En vanlig livebåge, säger att det här ligger på 25 pund. Den drar effektivt drag kanske någonstans 50-60 cm. Och med effektivt drag då pratar jag från strängens utgångsläge till fullt drag. Och det som levereras till pilen, det är energi. Det är alltså kraft gånger väg. Och i grafen blir det arean under kurvan här. Så det här är bågen. Och så gör vi ett armborst med samma dragstyrka. Då har vi alltså dragit kanske hälften så långt upp till samma gräns. Och arean under den kurvan är hälften så stor. Vi har alltså ett armborst med hälften så mycket energi jämfört med en vanlig båge. Så för att med armborstet få lika mycket energi i projektilen som med en båge eller en vanlig pilbåge, så behöver vi alltså på halva draglängden behöver vi ha dubbla dragstyrkan. Så att man kan ta i ganska duktigt ändå vad det gäller dragstyrka i armborst. Och vill man kontrollera sin så att man liksom har koll på att man ligger rimligt till, då kan man antingen göra en sån här energikurva där den här kurvan motsvarar en gräns i energi som man har sagt att det här livet får man ha så mycket energi på. Och tittar vi på en pilbåge här på en halv meter draglängd, ja då ligger den på 24 pund. Och vad gäller då för armborst? Jo, men då kanske vi säger att jag har gjort ett ganska
kraftigt armborst och den effektiva draglängden är bara 20 cm. Ja, för att få samma energi kan jag alltså ha 60 punds båge på det armborstet. Och då har vi alltså samma utgångsenergi för projektilerna. Så det behöver man tänka på när man gör armborst. I och med att det är korta draglängder så kan man öka dragstyrkan ganska rejält utan att det blir farligt. Och gör man inte det, då får man istället armborst som inte skjuter vettigt. Utan då har man ett väldigt underläge med armborst jämfört med bågar. Strängen är ju en väldigt viktig del. Den får inte gå av. Det är ju det viktigaste med den. Så det man gör traditionellt sett och som är lämpligt att göra än idag, det är att man tar en pinne, sätter i två pinnar eller spikar eller skruvar eller något, och så lindar man med lingarn eller hampgarn massa varv så att man får ett paket av garn. Det tar man sedan och jag följer inte den här beskrivningen exakt. Det lindar man sedan på mitten så att man får en surrning runt centrum på vardera paketet för sig. Och sen drar man runt det så att det lägger sig runt nockarna. Och för då har vi klätt in själva nockarna så att de inte går av mot nockarna på bågen. Sedan surrar vi ändarna en bit så att de håller ihop. Och så surrar vi mitten där det sliter mot slitbanan och nötet. Och det är väldigt smart, för det är jobbigt att trä igenom en massa snöre igenom en ögla. Så det är därför mycket bättre att göra den här sträckan, sen göra det till en ögla, än att sitta och försöka sy igenom i en ögla. Så det är därför man gör det på mitten helst. Det sista man gör är att man vaxar strängen så att den blir fuktavvisande och håller ihop lite igen. Men att vaxa tråden innan man lindar upp den i första läget, det skapar bara onödig vikt i strängen. Det är bra om strängen är så lätt som möjligt, för att då kommer rörelseenergin att i största möjliga mån levereras till pilen istället. Och det är det man vill. Ammunition. Vi kör med Boffersektor. Här kan vi då se ett historiskt exempel på Boffersektor. Bluntpilar i alla fall. Men de ser ju ut ungefär som Boffersektor här. Så vi behöver inte skämmas. Men principskiss av hur den är uppbyggd. Vi har ett skaft. Det som är viktigt att tänka på när det gäller skaftet är att det är fiberrakt. Det vill säga att årsringarna inte ska gå diagonalt genom skaftet, för det gör att det blir svagt. En skäkta med ordentligt diagonala årsringar, den går av lätt, och då plötsligt har vi en väldigt skarp vass skäkta. Och det vill vi inte. Så fiberraka fina skaft. Och årsringarna går längs efter hela skaftet helst. Framför det så sätter vi fast en träblunt. Och det är en träkloss som är 3-4 cm lång. I 21 mm och uppåt i diameter. Och som vi har borrat igenom halvvägs med den dimension som skaftet är. Och som vi limmar fast skaftet i. Och där är det viktigt att ha ett bra lim. För att det här kommer det slå ganska hårt i. Så vi föredrar polyuretan eller epoxy här. Så att vi verkligen får en ordentligt bra infästning. För det som kan hända annars, om limningen här går sönder. Då kan den slå ut fibrerna i mitten av blunten. Och då plötsligt kan skaftet gå igenom. Och det är inte bra. Så en bra blunt som inte är sprucken eller trasig så, och en ordentligt bra limning. Det är viktigt för säkerheten i det här. Runt om här så limmar man fast en rörelseisolering. Med kontaktlim till exempel. Och framför det lägger man 2-3 lager liggunderlag av bra kvalitet. Beroende på hur tjock den är så blir det olika lager. Kontaktlim funkar utmärkt. Det ska vara kontaktlim för cellplaster. Det finns sådana som inte fäster särskilt bra. Så läs på förpackningen när ni köper limmet att det funkar. Och det sista man gör på spetsen det är att man slipar av den så att den blir droppformad. Det här är viktigt för att den ska skjuta bra. Alltså dels så styr den konstigt i luften om man inte gör det.
och dels tappar den väldigt mycket energi. Så rent aerodynamiskt så vill man göra den droppformad för att den ska, ja, att man ska kunna sikta bra, att den ska skjuta långt. Och sen fjädrar. Historiskt sett så finns det träfjädrar, råhudsfjädrar och självklart gåsfjäder eller liknande. Vi föredrar naturfjäder, alltså gåsfjäder, före råhud eller trä, för att råhud och trä skär. Om man råkar missa med spetsen och så kommer den förbi, då vill man ju inte göra så att själva styrfjädrarna är skadliga. Så vi tar bort de andra möjliga alternativen rent historiskt sett och håller oss till naturfjäder. Längden på skaftet bör vara 43-45 cm. Och med det bör, det är för att hålla sig till falkskyttets standard från krigshjärtakampanjen. I och med att det finns tusentals skäktor byggda redan och massa armborst, så är det smart att hålla sig till den standarden. Det är klart att man kan bygga armborst efter en annan standard. Men då kan man inte låna skäktor av de andra, i alla fall inte om man har byggt armborst för längre skäktor än 45 cm. Så det kan vara bra att hålla sig till. Spetsarna de brukar ligga mellan 6 och 8 cm i längd. Typ. Och fjädrarna, ja, men det är väl lämpligt att ha ungefär 6-8 cm långa fjädrar. Och de lägger man bara pilar, då har man tre fjädrar jämnt utspritt på ett varv runt pilen. Men på skäktor har man i regel bara två. Det är också viktigt att tänka på att man flyttar fram fjädrarna lite grann för att den ska få plats i ett nöt. För att nötet kommer gå upp på båda sidorna här. Och är det fjäder där så funkar det inte. Råmaterial. Så här vill man ju att det ska se ut på V-backen när man ska göra pilar. Att man har sitt lilla upplag och så är det bara att sätta igång och sätta spetsar på det. I realiteten ser det väl inte ut så för de flesta. Så man får gå och köpa rundstav. För skäktor så kan det funka ganska bra med rundstav av furu. Även om det kanske är lite undermåligt för fullånga pilbågspilar. Men i och med att det är så korta skäktor så är det oftast inte ett problem att det är lite svagare träslag. Så länge de är fiberraka. Men det blir mindre knäckrisk på en skäkta än på en fullång pil. Men det blir ganska dyrt jämfört med om man tillverkar sin egen rundstav. Vilket man kan göra om man har en sån här rundstavshyvel. Som är i princip en pennvässare fast som lämnar kvar en stav i mitten. Så då kan man bara ta och köpa, gå till en såg och säga: hej, jag vill ha fin ask uppsågad i 12x12 mm. Och så får man det billigt. Och sen tar man en liten skruvhylsa i borrmaskinen och så trycker man i staven i det och så bara kör man den genom den här hyveln. Så får man ut fin rundstav i fina material till ett lågt pris. Så ska man göra väldigt mycket så är det billigt, men det kräver lite mer arbete. Och lite fina mer som i inte bara snyggare utan kanske lite hållbara och med bättre egenskaper än vad furuskaft gör. Så att de är klarar mer bryt, spänstigare. Lite tyngre kan man också vilja ha vad det gäller skäktor. För att pilbågspilarna som man tävlar med, de är fullånga, vilket betyder att de väger ganska mycket mer än skäktorna. Så skäktorna kan man gott kosta på lite vikt i både blunten och i skaftet för att få dem att gå lika långt. För att annars tappar de väldigt snabbt fart när man skjuter dem. Så att när pilbågsskyttarna siktar på att sänka vikten på sina pilar för säkerheten, så kan vi som skjuter armborst gott dra den lite uppåt för att jämka lite mer vikten mot pilbågar. Vi behöver inte ta i överdrivet mycket, men hellre lite tyngre än lite rättare. Sen den här pilhållaren eller fjädern. Den har uppgiften att trycka ner pilen mot slitbanan så att den håller sig på plats. Så att man kan springa runt och inte tappa pilen. Den kan göras i horn som det här. Genom att man sågar till en bit kohorn i den form man vill ha den. Och så lägger man den i ugnen på 125 grader.
låter den bli ordentligt varm och så har man sågat till en form, träform i två halvor efter den form man vill ha. Hornbiten i. Och så tar man ut den snabbt och så sätter man en tving och så har man format den. Och när den svalnar, då håller den formen väldigt bra. Överhettar man den så spricker den. Så att det är 125 grader är bra. Annars kan man göra i metall, i fjäderstål och smida till. Eller tunn, hyfsat fjädrande plåt kan man forma till en enkel sån fjäder. Man kan också göra i trä. Då blir den lite längre, lite större. Men så länge den fjädrar och trycker ner pilen på plats så är det okej. Vill man inte köra medeltida stil, då kan man ju bygga i plast eller göra som en klänypa eller vad som helst. Men då är vi inte inne på medeltida eller i alla fall historiska armborst, utan då är vi inne på moderna konstruktioner. Sen har vi lite hjälpmedel vi ska prata om. Det här kommer vi gå igenom först, lite snabbt. Vi pratar om en hjälpsträng. Den är till för att stränga armborstet. Sen har vi fotbygel, en krok i bältet för att spänna armborstet. Vi har getfot, olika typer av vinscher och lite skydd man kan ha till sin utrustning. Vi börjar med hjälpsträngen. Det är alltså en sträng som man fäster en liten bit innanför nockarna, tillfälligt bara för att spänna armborstet. Så att från att bågen är helt rak så här, då fäster man upp hjälpsträngen och så spänner man den upp till nöten så att man har böjt bågen. Då är det lätt att kroka i den äkta strängen fram till och sen släpper man hjälpsträngen och skruvar loss den. I det här fallet är det klämmor som är fastskruvade på bågen som används. Men på live-armborst så räcker det ofta med att ha en sträng med krokar i änden. Och så lägger man strängen runt och krokar tag i sig själv i vardera änden. Så håller det nog för att kunna stränga den. Ett mycket smidigt och enkelt hjälpmedel som gör att det inte blir, känns riskabelt eller olustigt att stränga sitt armborst. Utan det blir väldigt lätt och smidigt. Sen har vi kroken i bältet. Det är också för att alltså, det finns de som tycker att ett vanligt live-armborst är lite tungt att dra. Eller så vill man ha det för att det är snyggt. Och då har man alltså ett krok i bältet. Och så vänder man armborsten med avtryckaren ifrån sig. Krokar i strängen i bältet. Och så kan man stränga den, eller spänna armborstet med benstyrkan helt och slippa använda armstyrka. Det gör att man blir starkare. Ännu större kraft. Då tar man en krok i bältet till ett litet block här nere som går upp till ett fäste på stocken. Då får man en utväxling som gör att man blir dubbelt så stark. Då kan man dra ganska tunga bågar. Historiskt sett så har man ju då ofta dragit ännu tyngre bågar. Och då finns det getfoten som är en krok med en böjd hävstångskonstruktion som går till en tapp bak på stocken. Och med en hävstång som man drar i. Och det betyder att här i början så drar man i princip med sin egen armstyrka. Men ju längre bak man kommer, desto mer får man ut hävstångseffekten. Och så glider den på plats och så är man grymt stark på slutet när bågen drar som hårdast. Motsvarande finns det en omvänd getfot där man sätter en krok längst fram framför armborstet. Och så har man en hävstång så att man trycker bak strängen. Också lite samma princip att man blir starkare ju längre bak man har dragit den så att man får väldigt kontroll och styrka på det. För ännu tyngre armborst. Och nu pratar vi alltså inte om att vi ska bygga så här starka live-armborst. Men man kan vilja att det ska se ut som att man har så starka armborst. Och då kan man ju vilja ha någon av följande konstruktioner. Det finns en kugglösning. Det där heter engelsk vinda. Engelsk vinda. Den är ju ofta jaktarmborst historiskt sett och den åker de fina adelspersonerna runt och skjuter i skogen med. Och det är stridsvarianten. Precis, det här rent historiskt, det armborstet drar, det är 500 kilos dragvikt på det. Och det kräver ju då sin apparatur för att kunna dra det överhuvudtaget. Och en draglängd på 13 centimeter tror jag. Ja, 13 centimeter, ett halvt ton och enligt provskytte av det armborstet, så om man siktar på en persons panna på 50 yard så kommer man träffa dess haka.
på 50 meter. Det är ganska duktigt. Jag vet inte om det är sant, men det står det i alla fall om i boken. Sen finns det andra obskyra lösningar, till exempel en skruv som är inbyggd i stocken så att man vinschar upp den så, sätter den på plats och sen släpper man och vinschar ut och plockar bort den här vinschen efteråt. Det här är ju också typiskt jaktarmborst. Det är helt hopplöst om man skulle behöva ladda om snabbt i strid. Men när man är ute på jakt, då är det ju ett skott kanske som man behöver och då kan man använda sådana konstruktioner. Sen är det ju sällan så att man bara går runt med ett armborst, utan det finns ju ofta i bild att man har olika former av skydd eller sköldar till. Det finns andra typer av armborst. Vi kommer inte gå in så mycket på det. Det här är kularmborst. Det är en mest rolig idé. Det här skulle man vilja se på live. En låda med en armborstskytt i. Med en hysteriskt ful kittelhatt för övrigt. Man kan ju se, så här, här är ju jaktarmborstet då. Man rider runt och är allmänt cool och häftig med sitt lilla jaktarmborst. Och om det inte hjälper för att få damernas så kan man ju alltid använda det mot den som faktiskt lyckades med att... Så man kan använda det till drama också, inte bara i strid. Precis, det vore ju kul att se armborst inte bara i linjestrid utan kanske jag vet inte, poliskåren eller privat liksom, eller sådär. Mm. Men... Hur som helst så är det här vi vill se mer av. Mer armborst tillverkas i Live Sverige. Och där kan vi tacka för oss och lämna över om ni har frågor. Så tar vi det efter avslutningen.